Ica presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag, och Solresor. Det är grymt. Tufft. Mycket välkomna till Full bricka. Ja, ni hörde en stormande applåd här. Det är fler och fler som tar chansen att komma hit och kolla när vi gör programmet i Gamla stan i Göteborg. Jackpotten på hästen växer. 50 000 står på spel nu för den som vann hästens låda igår. Snart vet vi. Idag är det torsdag den 13 november. Christian och Christer har en namnsdag. Och födelsedag idag, Whoopi Goldfrey, den amerikanska skådisen, och Martin Timell, svensk tv-stjärna. Häftig grej. Idag, för en herrans massa år sedan, 1872, så drabbades kustbyar i södra Östersjön av en stormflod. Hör ni? Va? Det låter som värsta tsunami-grejen. Småland är vårt landskap den här veckan. Jag läser i Smålänningen en riktigt, riktigt tuff nyhet som de har fått tag på. En sån riktig skandal. Personalen vid Ljungby gatuavdelningsförråd fästade upp pengar som skulle redovisats till kommunen. Nu var de polisanmälts. Det är en riktig sån god skandal ju. Det kunde man läsa i Smålänningen idag. Och för ett antal år sedan så kunde man se det här omslaget i svensk kvällstidning. Ni ser vem det är och ni ser förmodligen vilken situationen är. Och vi har den gubben med oss här i studion idag. Mycket välkommen till CM på jobbet och till Thomas Ravelli som gäst i fullbrickan. Det här var, har jag förstått av Kristoffer nere på redaktionen här som vars tidning detta är. Det är första gången i svensk press som man liksom gör en framsida och en baksida av samma bild. Jaha. Och det kan ju vara lite kul. Fantastiskt. Mm. Nu ska jag få signera den där åt honom sen. Det är bara 14 år sedan. Det är bara 14 år sedan, ja. 94 var det. Men du, ja, det är egentligen inte därför nu. Det var bara för att vi hade det här den grejen. Det här vill jag läsa. Jag förstår det, men sen. Okay. Utan jag tänkte snacka Småland med dig. Okay. För du är född och uppvuxen där. Ja, Vimmerby bodde vi i. Där var pappa provinsialläkare ett tag. Ja. Och sen Andreas och jag, min tvillingbo, föddes då i Västervik. Det var ju lite komplicerat när det är tvillingfödsel då. Så att Vimmerby, och sen flyttade vi till Åtvidaberg, och det är just Götland. Ja. Och sen blev det Växjö. Och sen blev det Växjö. Ja. Och mer om det om en liten stund, va? Så vill jag höra det. Gå tillbaka till en riktigt goa småländska så att vi kan höra den. Men... Ska jag snacka småländska? Ja, för att jag gillar ett sån här dialekter. Nu, mina vänner, ska vi ta det första spelet, Thomas. Mm. Vi ska nu jaga en eller två vågräta rader på de utrop som kommer. Får ni det så ringer ni in till programmet där det finns feta lådor för er att vinna. Då rullar vi. Niklas 43. Hur låter det Niklas 43 på bred småländska? Niklas 43. Det var ju roligt alls. Niklas 38. Jag ska försöka. Ja. Niklas 38 då? Jag kan inte. Nej, okej. Det är de här R-en då. Ja. Niklas 40, och det lärde vi oss igår att det finns många varianter på småländska. Jag ska för jag säga nästa då för exempel. Ja. Bertil 07. Exakt. Det lät ju inte heller bra. Nej, det lät inte småländskt. Bertil enkel 7. Sjua, ja. Va? Pröva den då. Det går bättre, va? Bertil 13. 13. Var det bättre? Ja, det var jättefint. Okay. Etta, trea. Gissa, ja. Ja, på 13 blir det 1-3. Olof 62, 62. Olof 62, den har vi där. Gislaved Blues spelar CM nu. Olof 67, 67. Men Kaspenna, är den bättre? Ja, den var rolig den här. Gustav 58. 58. Ivar 19. 19. Där hade vi den. Ja. Ibland gömmer de sig, tycker jag. Bertil 11. 1-1. Niklas 34, 3-4. Ivar 25,
Tvåa, femma. Är det bara vågrätt och lodrätt, eller hur? Det är bara vågrätta, de som ligger ner så att säga. Okej. Okay. Bertil 1, enkel 1. En eller två rader så blir det bingo nu i första spelet, va? Och det börjar såklart med, har man två har man ju först en. Olof 70. 7-0. Jag har räknat ut det, att har man två då har man först en. Ivar 18. 1-8. Ja, ni ser där 099 123 23 när ni får en eller två vågrätta rader är ni välkomna att ringa. Olof 63. 6-3. Bertil 3. Enkel 3. Niklas 45. 4-5. Känner du igen den här bilden här, Thomas? Ja, nu försvann den. Det var det inte Vinga för? Ivar 26. Nej, det var någonstans i Småland, vet du. Jaha, det är bara okej. Okay. Finns det fyra i Småland? Det måste vara Vättern, vet du. Ja, det har ju en hel kust längs Östersjön. Bertil 9, enkel 9. Det kan vara Vättern i alla fall. Det kan du veta bättre än jag. Gustav 57, 5-7. Bertil 4, enkel 4. Gustav 49. 4-9. Där. Bertil 2, enkel 2. Har vi det. Perfekt. Gustav 55. 5-5. Får du ihop något som liknar då, Thomas? Nej, det ser inte så bra ut. Nej, det var lite oflyt här kanske. Olof 65. 65. 6-5. Och titta, nu var det slut på utropen här. Jag kan säga att jag har några med tre några rader med tre markeringar. Längre än så kom inte jag. Men vi jobbar vidare. Vi som inte har fått bingo nu, ni som har fått bingo är välkomna att ringa in på 099 123 23. Så fortsätter vi sen om en stund. Jag tycker det är svårt att göra två saker samtidigt. Alltså när du ropar ut och pratar samtidigt. Ja, det är det. Är det? Ja, men jag håller med dig. Och det, att det kan vara det. Och så lär det ju vara så en jättetypisk manlig grej. Ja. Faktiskt. Så. Alla tjejer säger att vi är gudoliga på det. Ja. Men Thomas, sen du slutade spela fotboll och på aktiv så har du varit lite ledare så där inom fotbollen. Men du har ju också föreläst en hel del. Ja, men det är det jag jobbar med nu. Det är det du jobbar med? Faktiskt de senaste 8 åren så har jag hållit på med föreläsningar och konferensjobb och sådär. Alltså, trygghet, är det lika med stagnation? Det lär ju vara en av dina rubriker. Ja. Trygghet, är det lika med stagnation? Vad svarar du på det? Vad lär jag mig av dig där? Jo, det är klart att i dagens finansiella, alltså det här, allting håller på att ramla ihop mer eller mindre. Folk blir varslade och blir av med jobbet. Och det är klart att man känner en otrygghet. Och problemet vi gör det är att vi tar ut saker och ting i förskott. Alltså vi tänker ju redan negativt. Nej, vi har det bra. Ja. Vi känner att det kanske blir så om ett år blir av med jobbet. Och då tar man ju ut det här negativa i förskott och känner sig otrygg. Istället för att då tänka, om, när jag kommer i den situationen, om en mot förmodan blir så att jag blir av med jobbet, då får jag ju ta tag i det då. Okay. Istället. Ja. Istället för att ta ut saker och ting i förskott negativt, då får du det 2 gånger. Man lever i nuet och tänk lite mer positivt. Ja, det är ju oerhört. Kommer tillbaka, Thomas. Vi har snart reklampaus, men ska resten innan hinna med och snacka lite med CM här på temat. Någon vann ju på inringningstävlingen igår. Vem var det? Jajamensan. Det var Kerstin Karlsson som bor i Norrköping som vann 3000 kronor. Ja. Och vad var frågan igår? Jag har redan glömt av. Jag har ett minne. Frågan var ju vem som var upprorsledaren mot Gustav Vasa. Det var Nils inte Nils Poppe. Nej, det var inte Nils Poppe. Utan Nils Dacke. Ja, men vi har en tittartävling här och 3000 kronor står på spel. Den här är öppen för alla nu, även ni som inte har lott. Och vad är dagens fråga då? Dagens fråga för 3000 kronor är: i vilket land spelades fotbolls-VM 1994 då Thomas Ravelli gjorde sina makalösa straffräddningar? Om ni tror att det är USA så ringer ni 099 43601. Och om ni tror Argentina 099 43602. Och tror ni att det spelades i Mexiko ringer ni 099 43603.
Och reklampausen börjar nu och ni har chans att ringa in och ni har chans att vinna 3000 spänn. Snart tillbaka. Välkomna tillbaka till full bricka. Ni ser grafiken här nu, tävlar om 3000 spänn. Ja, den är inte svår den här tävlingen, men det är själva poängen att alla ska ha chans att ta hem potten. Ni ser nummer och ni ser länder att välja på. Jaha, igår var det ju så då att Yvonne Stenhall valde lådan med hästen. Hon är från Alunda och när hästen nu sen sprang för en liten stund sen för dig Yvonne, då var det rekordmycket pengar på spel. Det måste ju vara jättespännande för Yvonne i det här läget. Ja, verkligen. Det är hela 50 000 i potten om Dean White Sox vinner. Som har tagit hand om ledningen och leder in på upploppet med vitklädde Peter M. Andersson i sulken. Här kommer Yvonne Stenhall och Haralds häst. Dean White Sox, Haralds häst kommer att fixa ja, det, Bengt Erik. Håller ända in i mål. Det är bara att säga stort grattis till Yvonne Stenhall i Alunda. Där satt den. Grattis. Ja, där satt den. Kolla! Fyrverkerier och glada tongångar. Och visst är du med mig på telefon, Yvonne? Ja, det är jag. Ja, och du ser, vi gör konfetti till dig. Stort jaha, grattis. Tack så mycket. Du... Jag tror inte att det är sant. Nej, det är lite så, va? Ja. Kan du beskriva ändå hur tankarna går? Nej, jag kan inte. Du bara skrattar och halvt gråter. Och... Ja, alltså, vi är väldigt... Det är den största pengen som vi har haft glädjen ja, att fördela. Och jag tror den satt speciellt bra hos dig, tror du inte det? Jo, det gör de. Ja. Det gör de. Jag sitter alldeles ensam hemma med. Nej. Jo, min man, vi skulle gå på PRO-möte på eftermiddagen. Men jag sa, jag går inte på det för jag vill vara hemma och titta på loppet. Har du ringt honom nu då? Nej, det har jag inte. Gör inte det heller. Nej, jag ska inte göra det. Nej. Köra en bus med honom liksom. Ja. Du, jättegrattis. Ja. Och stort tack och välkommen att spela med. Ja, jag får tacka så mycket. Tack ska du ha. Tack, hej. Hej. Ja, betyder ju då alltså, eftersom Yvonne tog hem den där potten, att nu är hästens låda, eller Haralds häst, nere på normala pengar. Nu ska vi se, första telefonör i dagens program är Ulla-Bett Berglund. Hej Ulla-Bett. Hej Harald. Säger man så, Ulla-Bett? Ja. Du, var ringer du ifrån? Jag ringer från Jakobsberg i Järfälla. Aha, ja. Yeah. Det känns som en Mälardalshistoria. Ja. Ja. Det var väl bra. Ja. Du, vad säger du? Jag föddes i Göteborg. Är du det? Ja. Ja, alltså allt är okej. Och du vet att Göran Johansson, den här starka gubben i Göteborg, han hävdar ju så här att när man ska säga så här, vilka som är göteborgare egentligen, så är det då alla som bor i Göteborg och som är födda i Göteborg eller någon annanstans. Mm. Vilket ju betyder att i princip hela världen är göteborgare. Ja. Väldigt generös inställning. Ja. Du, ska vi gå och ta en låda du och jag? Ja. Det är ju hela fältet att välja på, från 1 till 6. Ja, det är det. Jag tar nummer 5. Nummer 5 känns... nummer 5 känns lagom. Jag vänder på den här till dig och ser femman. Har du varit med i vårt program tidigare någon gång? Nej. Sett oss, menar jag? Nej. Jo, jag har sett er. Ja. Det finns nummer där. Du säger nummer och på baksidan finns det belopp. Och vi kör tills dess att vi hittar på två likadana belopp. Ja, jag bara ta femman igen då. Ja, det verkar vara en bra grej för dig att ta femman. Ja. Någonstans finns det också en jackpot som är värd 5 000. Här fick du nu upp 2 000 kronor som är dina. Mm. Då tar jag 12. Då tar du 12. Vänder vi på den. Bra, då är det en tusing där, va? Uppe i 3 000. En bra dag för dig det är med. Mm. Och 19. 19. Där har vi den. Jag vänder och ser. Hitta, där var en 2000 igen då, va? Och då betyder det att ubba bubba, då gömmer vi den. Och så landar du på 3 000 kronor. Jaha. Och jag vill bara visa för dig att här nere fanns jackpotten så du vet att den fanns någonstans. Men 3 000 kronor, det är vad vi sänder till dig, Ulla-Bett. Stort grattis. Ja. Tack. Kanon. Hej. Och välkommen in i programmet Åke Wessel. Hallå Åke. Hej. Hur är det med dig idag då? Solen skiner och vindstilla nästan. Mån ute havet, sjön Kalmarsund. Ute vid Kalmarsund, perfekt. Och i Småland och grejer. Var det, såg du på bingobilden här förut? Var det från Kalmarsund och ostkusten som de där havsbilderna var? Ja, du vet, 17 var någonstans. Jag kände inte igen det. Nej.
Det är klart att det är en lång sträcka där. Vilken sån här ringa låda ska vi ta du? Ja, nummer 3 hade jag tänkt mig. Den hade du tänkt dig, och den var gärna ledig. Vi vänder på den och ser Haralds hörna mat. Har du sett vårt program förut? Jo, ja. Ja. Nu har du 2500 i matcheckar. Kan bli 5000 om du har lite flyt i det här spelet som vi ska göra nu. Vi ska spela 21, du och jag. Ja. Tärning eller kort du väljer? Ja, vi tar korten. Vi tar korten. Ja, men du blandar så bra. Jag håller med om att det ser lite proffsigt ut. Ja, brrr, sådär va? Och det är bara ibland som... hade det inte varit, ja, exakt. Hade det inte varit direktsändning så hade jag kastat iväg dem sådär. Men det tar för mycket tid. Ja. Du vet vad korten är värda. Det där är en 7a. De klädda korten är värda 10. S-et är värt 1 eller 11. Ja. Och där har vi utgångsläget. Du står på 9. Jag misstänker att du vill ha ett kort till. Det blir nog så, ja. Och du får en 9 och står då på 18. Där får man nog nästan stanna. Skulle tro att det är en begåvad historia. Ja. Du ser hur mitt ser ut där. Har jag ett klättkort så har jag också 18. Men är det lika så vinner du. Ja, men. Det var det inte. Det var en 3a så att vi står på 11 här. Jag tar ett kort till såklart. Och får en kung som är värd 10 och landar på 21. Lite oflyt för dig. Ja, det var det. Ja. Men det var 2500 i matcheckar och de hade du inte för en stund sedan. Nej, precis. Nej. Jag tackar så mycket för det. Ja, perfekt. Ja. Stort tack och grattis. Tack så bra. Hej, hej. Hej då. Hej. Thomas, ja. Alltså, tankar om livet som du delar med dig om det här med... Du skulle ha sagt att Kalmar var ju SM-guld. Skulle jag fråga om han höll på Kalmar. Jag kunde ha gjort. Varför gjorde inte du det då? Nej, men jag vågar inte gå in där och störa dig. Det var lite oflyt att jag inte gjorde det faktiskt. Ja. Och ÖIS gick upp i allsvenskan. Ja. Fast jag känner mig lite stressad av tiderna för jag visste att vi måste jobba på här för att komma fram till dig. Okay. För att här tänkte jag då resonera kring det här med oflyt. Ja. För att det var ju lite oflyt han hade det. Och oflyt, vad är det liksom i ditt sätt att tänka? Ja, men det är ju... har du de tankarna innan att du inte ska klara av en sak? Om du går in och tänker så här, den här matchen kommer vi förlora redan innan. Då är det klart att då förlorar du i matchen. Oftast är det ju så att de tankarna du har om dig själv och dina egna prestationer påverkar dig mycket mer än vad du själv tror. Alltså de tankarna du har, om man tänkte så här, kommer säkert få stryk i 21 här. Då blir det säkert så också. Det här är ju lite mer turspel. Ja, det är turspel och i kortleken så. Men när det gäller sån här prestations... För idrott är ju prestationsbaserat. Så styr man sitt eget beteende genom att fokusera åt fel håll, menar du? Ja, det gör vi i vanliga fall också. Du känner säkert någon människa som... Om du ska åka på semester med honom eller henne om 2 veckor och den människan hela tiden börjar säga att det kommer att regna hela den veckan du är iväg på semester. Ja, kul att åka med den gubben. Ja, men jag menar redan innan och sen kommer det här vädret då i en veckas tid. Då har du ju fått det 2 gånger. Ja. Istället för att, om det är mot förmodan kommer regn, okej, då får jag väl acceptera det för att göra något annat istället. Ja, får man gå in och spela kort eller något? Ja, eller ta en pilsner. Ja. Det kan ju också vara trevligt. Ta en pils nu kan vara jättetrevligt. Ja. Bara man blåser den här blåsan dagen efter. Det är viktigt. Innan man... Inte sätta sig i bilen. Nej, precis. Ja. Men tror du att vi ska utmana ödet här nu då på ett lite mer flytaktigt bingospel? Ja. Absolut. Vi satsar på det va? Ja. Vi får ta det på småländska nu också. Du vågar det, visst det. Ja, just det. Nu ska vi ha 3 vågräta rader. Vi fortsätter med de markeringar vi har och duttar vidare. De kan ligga hur som helst i förhållande till varann. Då ger de rätt att ringa in till programmet, förutom att de ger pengar alltså i bingot. Ja, utropen kommer nu. Ivar 16, 1-6. Bertil 15, 1-5. Och nu har ju du sagt till mig, Thomas, att prata inte med mig nu när du ska... Nej, det är svårt. Då missar man någon. Olof, 69. 6-9. Måste vara fokuserad. Ja. Så himla lätt. Niklas, 35. 3-5. Gustav, 51. 099, 123, 23. Bertil 14. Ja. Och ni hör musik av Georg Riedel som CM spelar. Ivar 30. Var är den någonstans? Där, 3-0. Det är ju Riedel som gjort det mesta av Astrid Lindgren-musiken om vi säger så. Gustav 54. Det är ju Emil han gång. Ja, just det.
Ivar 29, 2-9. Olof 74. Gustav 47. Där har vi där, ja. Bertil 8, enkel 8. Perfekt. Niklas 31, 3-1. Där har vi den, ja. Och Olof 64. 64. Ivar 27. Boom, 2-7. Gustav 48. 4-8. Jag säger det var min första fulla roll i alla fall. Vi bara har till 2 till. Jaså. Var det kört? Ja, där var det jätteslut på utropen, men det är naturligtvis fler av er som har tre vågräta. Välkomna att ringa in på 099 123 23. Vi har ju en fäbless för limrikan i det här programmet. Och tänkte, har du någon sådär som du brukar dra när du blir ombedd om att dra en limrik? Ja, faktiskt. Ja. Friidrotts-VM gick ju i Osaka för ett tag sedan. Ja. Ja, då hade jag en som hette... Det var en man ifrån Osaka som var alldeles för snabb för sin maka. Okay. Tittilligt ut, sen var det slut. Han hann fram, men inte tillbaka. Okej. Okay. Mm. Ja, absolut. Var den okej? Okay? Ja, den är allt är okej. Okay. Ja. Jag måste säga så, hålla igen lite när de är lite ekivoka. Så okay. Fast jag har varit fräck jag med, ska du veta. Ja. Tycker inte den var det? På vad du har, ja, det är ju det, hur man tänker och hur man associerar och så. Men det är ju meningen att jag ska associera lite snuskigt där, eller hur? Ska jag ta en till? Nej, jag tänkte istället berätta om en annan småländsk kille som likt dig, Thomas, är grym på boll. Okay. Och den här killen är på väg till just VM i bollsport, fast inte i vanlig fotboll då, utan i freestyle. Okay. Freestyle, fotboll, trixning. Riktig rackare, och dessutom lär han vara den enda som kan leva på det i Sverige. Det handlar om trix. Att med fötterna, huvudet och armarna jonglera med bollen både stående och liggande. Och det är svårare än det ser ut och kräver mycket träning. Man tränar ju själv och man har inte ett fast schema, men inte under 2 timmar. Och det blir ofta upp mot 6 timmar också. Per dag? 6 dagar i veckan. Så först så linar man upp dem med ett par trick. Nu satt det. Rickard kan leva på fotbollsfreestyle och har spelat in ett antal reklamfilmer i Indonesien och Japan. Och nu är han som enda svensk uttagen till VM i Brasilien. Det har varit lite deltävlingar i 46 olika länder, tror jag. Och nu är det själva finalen då i Brasilien. Det kommer vara gruppindelning, så om man lite flyt med gruppen och man har en bra dag så vet man aldrig hur långt det räcker. Sporten är relativt ny i Sverige och sprids framförallt på internet, där freestylare lägger upp filmer på sig själva. Än så länge finns det inga klubbar, så Rickard tränar själv, oftast i pannrummet i huset där han bor. Det kan ju vara lite jobbigt ibland, liksom, att man står där nere och jonglerar och man är sen till maten. Och, ibland så blir det att man tränar i lägenheten då, och så luktar det svett och det blir mycket klagomål och sånt här. Men jag kan inte hjälpa det, liksom. Jag vill det så gärna så man... Man börjar jonglera bara man ser fotboll och då blir det som det blir. Lite småsäker kille är det. Skojar du? Ja. Undrar hur långt han kom i riktig fotboll när han spelar. Ja, och det, precis. För man kan ju tro att han inte är så bra där kanske. Han är för bollkär och vill stå och trixa hela tiden vid mittlinjen. För att det är ju en av de stora konsterna i riktig fotboll, att släppa bollen. Det är ju det, fela på ett tillslag. Men om han kunde lägga upp den på nacken och gå djupled bara. Ja, Ben Magnusson-grejer. Ja. Som han gör. Men du, jag hörde det att du är lite, sådär, lite småtrött på fotboll nu. Nej, det kan man inte säga. Inte direkt. Det är klart att det, nu på, när man tittar på nya Ullevi där man går och tittar ibland, det är ju inte så roligt. Man sitter så långt ifrån. Men nu kommer det en ny arena här i Göteborg. Så att, nej, men det ska väl vara någon speciell match för att man ska titta. Du går inte på alla matcher liksom, följer allt som rör sig. Alltså, det är så mycket fotboll på tv nu. Ja, det är det. Varje dag mer eller mindre.
Så att förr i tiden fanns det, det var ju tre matcher man sa. Det var Champions League eller Europacupen, UEFA-cupen och cupvinnarcupen. Och sen på lördagar så var det ju Tipsextra. Det var det perfekta programmet, då kunde man ju sova. Exakt. Ja. Det var ingen som visste att man sov då. Nej, så nej. Så, ja. Ja, visst, titta på fotboll idag, nej. Ja. Låt slagga istället. Ja, det är mycket i det. Ja. Du, det är ju ostkakans dag idag, kortis bara. Fröding ostkaka. Ja, är det en god grej för dig? Är det? Ja, det tycker jag. Småländsk specialitet. Ja, ju. Faktiskt. Du gillar, ja. Gillar ostkakan. Ja. Hur är det med nästa telefonör då? Aina Andersson. Gillar du ostkaka, Aina? Ja, men det gör jag. Det gör du, ja. Ja, ja du ser. Det är perfekt. Det är ostkakans dag idag, så du kan köpa det till eftermiddagen idag. Ja, men då får jag väl gå och göra det. Du, det är lite sylt och grädde. Men lite... Nej, inte grädde. Jo, då. Åh, annars är det inte gott. Va? Ja, det är klart att du ska ha grädde i. Men visst. Jaha, okej då. Då får det bli så. Ja. Du, var ringer du från? Rejmyre. Rejmyre? Glasbruket. Ja, just det. I Småland? Nej. Det ligger väl uppe. Det är utanför Norrköping. Ja, utanför i Östergötland, ja. Det finns glasbruk där också. Ja, ja men vad bra. Du, vilken låda vill du ha, Aina? Ja, vad hade du kvar? Ja, vi har ettan, tvåan, fyran, sexan kvar. Ja, då tar vi nog nummer sex. Det är klart vi gör. Och i sexan här läser vi hästen, Haralds häst. Det skulle ha varit tidigare. Ja, det skulle ha varit igår. Ja, visst. För nu gick ju jackpotten, så det har vi ingen alls. Utan om den här vinner nu så är det 5000 spänn för dig. Ja. I morgon fredag på V4, avdelning 2, så springer nummer 6 Trubadur för dig. Ja. Och man kan läsa här i uppgifterna från de som väljer de här hästarna på ATG åt oss. Alltså som alltid väljer hästar med vinstchans. Fältets bästa häst som återkommer efter 3 månaders frånvaro. Och hästen har haft semester ett slag, va? Ja, men då springer han fort. Jag tror det. Jag tror han är utvilad och i ruggig form för dig. Ja, ja. 5000 om den vinner. 3000 om den tvåa. 2000 om den trea. Och 1000 under alla omständigheter. Ja, men vi får vara glada för dig i så fall. Det får vi vara, du. Ja. Har du så gott och glöm inte ostkaka. Nej, det ska jag inte göra. Ja, det är bra. Tack ska du ha. Hej, hej Aina. Hej då. Perfekt, då tar vi nästa telefonör. Hej, Gurli. Ja, hejsan. Säger man det så? Ja. Ja, perfekt. Hallå min vän, var ringer du från? Jag ringer från Bollnäs. Bollnäs? Ja. Vet vi. Hur är det med ditt intresse kring ostkaka då? Ostkaka? Ja. Ja, det är jättegott. Det är jättegott. Men, jag har gjort mycket själv. Alltså, du gör den själv? Nej, förut. Jag är för gammal nu. Så... Ja, nu orkar du inte längre. Ja. Nej, men då är livets glada dagar och gjorde ostkaka. Hur åt du den då? Vad hade du till? Ja, men den man stekte då och kokade saftsås till. Du stekte ostkakan? Ja, eller man värmde då. Värmde? Ja, okej, okej. Okay. Lite grädde och så. Grädde också alltså? Ja, och så lite kunde man ju ha på om man hade jordgubbssylt till eller någonting. Ja. Men också hade man saftsås till. Jag tänkte jag skulle vinna poäng här på Ravelli och att du skulle säga liksom, ja, att man inte ska ha grädde till. Liksom. Men det smög sig. Ja, det är olika. Ja. Det är olika girly. På typ och smak. Ja, det är det. Ja. Girly, vilken låda? Ja, vad är det nu då? 1, 2, 4 har jag kvar. Ja, jag vill ha tvn, förstår du. Du vill ha tvn? Jag vill inte ha en resa. Nej, okej. Okay. Ja, jag vet ju inte. Ja, då tar jag... jag tar ettan. Nu tar ettan. Ska vi se här om det är tv där. Mm. Nej, det var det så här tv eller resa. Det är bilen. Ja. Är det okej? Okay? Ja. Ja. Du... Men jag skulle gärna vilja haft en tv. Ja, jag fattar det. Nej, men, ja. TVn, den är ju liksom, den har du i handen. Det här, vad du vinner här är ju en chans. Ja. Chans på en bil, ja, va? Ja, jag vet. Ja. Jag kan allt det här, fast det är tredje gången jag spelar bara. Ja, men det är så trevligt att ha dig med. Och jag har ju nu gjort en lottsedel här som är din, Görlis. Ja. Och... lägger ner den här i tombolan, våran biltombola. Så drar vi den 19 december och då går den där bilen ut. Redan nu ska du veta att du då har lite pengar i bränslecheckar, 2500. Ja, hur får jag det då? De snackar med dig så de ringer upp dem en liten stund och så berättar de precis hur det går till. Ska jag lägga på nu? Du kan lägga på nu, min vän. Ja. Och så följer du programmet så ringer de till dig om bara en liten stund. Ja. Kanon. Okej. Okay. Tack och hej. Ja. Nu är det väl så att det är paus snart, va? Ja visst, jag tänkte jag ska bara puffa då för tittarfråga.
Vi snackade ju nu om i vilket land som fotbolls-VM gick 1994 när Ravelli gjorde sina sexiga räddningar. Kan det ha varit USA, då ringer ni 099-436-01. Kan det ha varit Argentina, ringer ni 099-436-02. Tror ni på Mexiko, 099-436-03. Och så kom ihåg nu att det fiffiga här är ju att även ni som inte har lott får vara med i just det här tävlingsmomentet. Vi har ju märkt det, alltså att det är jättemånga som kollar programmet och som vill köpa lott, men de får inte tag på det. Ibland är det ATG-ombuden som strular och ibland är det vi som inte har sett till att vi har distribuerat det. Titta, jag fick ett brev här, vet du, från någon lirare uppe i... Ska vi se vad det var någonstans då? Det är lite synd, han får inte tag på någon lott. Men vi ska ordna det, jag ska skicka ett ringa där och snacka om de är problem. Jag tror det står falskspel här. Nej, men i Hamra, vet du, i Orsa, Finnmark, där är det svårt att få tag på. Falskspel? Ja, jag tror det är falskspel där. Ja, det kunde det vara. Det var inte så bra kanske. Kort paus, strax tillbaka med mer Ravelli och mer bingo. Välkomna tillbaka till full bricka. Nu ser ni grafiken i bild igen. Sista chansen är nu att ringa in på den här extremt svåra frågan. Fruktansvärt svår fråga. Ja, det är lite taskigt. Vi känner oss nästan oförskämda som har en sån svår fråga. Det är ju 50 år sedan detta hände. Ja, det är jättelänge sedan. Vi skojar lite som det verkar, men går nu vidare med att spela full bricka. Det vill säga försöker fylla en hel tredjedel av spelbrickan med markeringar. Jobba vidare med vad ni har haft fram till nu. Det är ju också så här att om ni lyckas fylla en tredjedel inom de 11 första utropen så är det 5000 spänn i stjärnvinst till den av er som får det. Då rullar vi. Gustav, 46, 46. Niklas, 39, 39. Ivar 21, 21. Niklas 32, 32. Bertil 5, enkel femma. Gustav 56. Femma, sexa. Gustav 53. Femma, trea. Hette den Tranås by night, den här låten nu? Olof 62. Nej, Olof 68. Ta det lugnt här, Ara. Olof 68. Nej, jag ser att klara en sak i taget. Ja, exakt. Olof 72. Sjua, tvåa. Två nummer kvar till de första 11 utropen inom vilket vi vill att ni ska ha full bricka. Niklas 44 är den näst sista siffran här då. Niklas 44 där. Och så Ivar 28. Det är nu så att vi har haft de första 11 utropen. Och har ni full bricka nu, då är det 5000 extra för er. Mm. Har ni inte full bricka nu så rullar vi vidare med fler utrop. Kommer här. Niklas 37. 37. Ivar 20. 20. Olof 61. Där nere har vi den. Ja. Olof 66. Ivar 22, 2-2. Niklas 36. Bertil 6, enkel 6a. 099-123-23 ringer ni om ni har full bricka. Ivar 24, 2-4. Olof 71, 7-1.
Titta, nu var det slut. Ja, nej, jag hör besvikna nej här nere också. Alltså. Är ni nära? Ja, ja, nära är man ju alltid, eller så här. Men ja. Men de av er som hade lyckan, hade flytet, ni ringer in på 09-923-23. Thomas, jag vet att när du är ute och föreläser också så läser du faktiskt dikt också. Alltså det är en varierad föreställning. Ja. Har du någon sån där favoritpoem som inte är 2 mil långt? Ja, nej men det, jag har väl en som när man, det handlar om nuet då, att man ska njuta av nuet. Carpe diem-grejen. Ja, det kan man väl säga. Ja. Men den går så här, när vinet tar ordet vid vänskapens bord, åt fingret, åt glasen som doftar. Så drick och var glad på vår sorgliga jord, man glädjes aldrig för ofta. En blomma i glädjen, idag slår hon ut, i morgon förvissnar hon redan. Just nu, då du kan, ha en lycklig minut och tänk på den kommande sedan. Fint. Ja. Det är jätteroligt att ha det här och få se en lite annan sida av det, inte bara liksom skojgubben. Nej, ja. Men nu bjuder jag in dig till en skojgrej. Okay. Om vi går bort till CM. Och så, fast det hänger ändå ihop. Alltså, för att jag tänkte att vi skulle sjunga snapsvisa nu. Aha. Vi har ju förbläst för det också. För snapsvisa. Har vi någon snaps här då? Ja, vi får låtsas det. Okej, okay. Ja. Vi tar med oss det glaset då. Va? CM. Det, nu är det den här flickan och flickan, eller melodin. Och och vi får tonart av... Det var rätt tonart. Det var rätt tonart, ja. Okej, du vet det. Här, får jag få hjälpa dig här sen? Ja, det blir säkert bättre. Jag äter 5 kilo socker om jag ska på fest. Och dricker en massa vatten som blandats med jäst. Sen skakar jag kroppen tills allt blandat sig. Tar nubbarna slut kan ni hälla ur mig. Skål! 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 Grym! Skål, skål. Perfekt! Bra. Jättebra! Nu ska ni inte ringa in mer på tittartävlingen, va? För att den har vi avslutat nu i och med att vi får rätt svar här utav möjligtvis av Thomas. Vad tror du, ska vi fråga om han vet? Om han vet, ja. Det tycker jag vi ska göra. Får jag svara nu? Ja, just det. Nu får du svara. På den frågan? Ja, på den. Om du var... Jag kommer inte ihåg. Mexiko eller Argentina eller USA? Det är det. United States of America, USA. Ja, så var det. 94. Grävde guld i USA, fast det blev bara brons om man säger så. Ja, det var en straffspark, kan man säga. Det var det. Och det är nästa fråga här, kuggfråga nu. Alltså, hur många straffar räddar du? Två. Ja, just det. Vad viktigt. Ja, faktiskt. Klart det var. Ja, för mig personligen också. Men det var en fantastisk match. Alltså. Ja, visst var det. Helt grym. Helt grym. Och det är lite extra roligt idag, Harald. Jag måste säga det, och Thomas. Min fantastiska dotter Sofia tittar idag, för hon är ledig från skolan. Och det passar ju perfekt att du kommer med dina visdomsord. Hon har lite dåligt självförtroende ibland. Okay. Och jag tror att många unga tjejer speciellt behöver höra det. Kan vara. Att de hyra in dig som föreläsare. Tro på sig själva och så. Ja, det är viktigt. I föreningen. Imorgon får vi reda på vem som vann de här 3000 kronorna. Och nu säger jag välkommen in till nästa telefonör. Och varsågod, sitt Thomas så länge. Tack. Välkommen in i programmet Greta Samuelsson. Ja, hej på dig, Harald. Hej på dig, Greta. Det var trevligt att se dig. Du, ja, det är samma. Eller var trevligt att höra dig. Ja, du pratar så god göteborgska. Ja, den är ju som den är. Det är inte med att göra åt det, vet du. Men... Nej, men det är jättebra. Du är jättegullig. Ta över bingolotto. Nej, men ja, vi kör det här lilla bingot här. Jag tycker det är trevligt. Ja, men du ska ta över det andra. Nej, men nu får du ligga lågt, vet du, annars så blir det obehagligt här. Du, jag satte en plupp här för jag vet att du ringer ifrån Jo. Ja, just det. Ja. Jo, ja. Så är det ju. Ja. Och varför finns Jo? Varför finns Jo? Ja. Ja, det vet jag inte. Nej, men nej. Vad säger du, Thomas? Västgöta siken som ni fiskar i Vättern. Ja, just det. Jo-siken. Den är väl god? Stämmer. Och röding. Röding. Ja, just det. Ja, sik eller... Röding. Ja, en fisk i alla fall. Ja, det är det. Från Vättern där. Nej, det var inte så oförskämt menat den där frågan som den lät. Utan ibland bara har man den där... Jo, det byggdes en kvarn här en gång i tiden och sen är det på den vägen. Nu tar vi en låda, Greta. Vill du ha 2 eller 4? Va? Vi ska ta en låda nu, du och jag. Är du med mig? Ja, jag skulle gärna vilja ha hästen eftersom jag har egen travhäst själv. Ja, men den har smugit iväg redan, vet du. Ja, jag ser det. Du har tv och solresa kvar. Vilken vill du ha nu, 2 eller 4? Ja, jag tar nummer 4 då. Du tar nummer 4, ja. Ja.
Nummer 4. Och i nummer 4 så står det solresa. Nej. Nej men va? Vill du inte ha det? Nej, jag flyger inte. Nej men det är för goa. Men vet du vad? Om det är så att du vinner den här resan imorgon när vi lottar ut den. Jo men vänta, hör nu här. Den går till Lanzarote värd 10 000 spänn. Du vinner den och det är du som äger den. Men vad du gör med den, det är ju upp till dig. Ja, ja, just det. Ja, du kan ju sälja den på något på torget i O, vet du. Ja, ja. Ja, ja visst kan du göra det. Det är inga problem. Det finns någon som vill ha den, du. Ja, det finns det säkert någon som vill ha den. Nu skriver jag här Greta på torsdagen. Ja. Fast jag gillar din spontana utrop där. Nej, jag vill inte ha någon resa. Det är perfekt. Nej men du, och i alla fall, nej jag fattar det. Det är bra, det är klimatsmart. Alla borde vara som du. Du, den här väskan får du i alla fall. Jaha. Ja, och dessutom 1000 spänn i presentkort att handla resa för. Om det inte är, alltså för det kan ju vara så här imorgon när vi snurrar att den inte stannar på dig, att det är någon annan. Ja, just det. Ja, just det. Då har du den där 1000-lappen och den väskan. Ja, jag förstår det. Du, min vän. Ja. Vill du ha en slängkyss? Ja, tack. Ja. Så hälsa den här goda. Den där goa pianisten ni har, han är så jättegullig. Ja, men du får en slängkyss av honom också. Ja, kolla. Hej då, Barbro. Hej då, Greta. Hej då. Och välkommen in i programmet nu, Barbro. Ja. Hej, Barbro. Hej. Var ringer du från? Nyköping. Nyköping? Ja. Du, nu vet ju vi vad det är i denna låda, min vän. Ja, det vet jag också. Ja, det har vi räknat ut, så vi öppnar den. Och det är bara fråga nu om det ska bli den lilla tvn för dig. Eller den stora. Eller den stora, ja. Ja. Vill du spela 21 med kort eller tändning? Kort. Kort. Ja. Då kör vi det, vet du. Mm. Då vet du att S-et är värt 1 eller 11, det väljer vi. Klädda kort är värda 10. Ja. Och en 7 är värd 7. Du har ett 7 och ett S, vilket betyder att du står på 8 eller 18. Du bestämmer 8 eller 18 och du bestämmer om du vill ha ett kort till. Jag stannar på 18. Du stannar på 18, jättefint. Jag vänder upp mitt här och står på 10, tar självklart ett till. Och får en kung som är värd 10 och landar på 20, förargligt för dig, Barbro. Men du vet att så där är det, att om man har osis i spel och så kanske du har jättetur i kärlek eller något annat. Ja, det har du. Ja, det låter gött. Det betyder ju det att vi tillsänder dig den lilla tvn. Ja. Och säger ha en jättebra dag. Ja. Kanon, min vän. Första gången jag har spelat. Ja, tack ska du ha. Och det var kul att du kom fram här och vann en tv. Ja. Det är ju bra grej. Tack. Tack ska du ha. Hej, hej. Perfekt. Ja. Just det, vi tänkte ju nu då för er som har haft lite oflyt med spelets irrgångar här, va? Att lotta ut nya lotter till imorgon på slutsiffra, eller till vilken dag ni bestämmer. 9 och så en siffra till. De två sista siffrorna i lottnumret ska vara 95. Då kan ni kvittera ut ny lott i ATG-ombudets domäner samtidigt som ni ju köper fler kanske. Tack så mycket, den gullige CM. Tack så mycket, den är kloke Thomas Ravelli, och roligt att få se den sidan utav dig. Och ni ska veta att imorgon är det fredag. Då rullar vi igen, får ett speciellt musiknummer av CM och Jim Gidhed. Och så är ni med oss såklart. Hej då. Hej då. Full bricka presenterades av Solresor. Och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.